Lektion 1. Hur började du dagen idag? Hej Anna, hur började du dagen idag? Idag började jag dagen med en kopp kaffe. Det är ett populärt sätt att kickstarta morgonen. Ja, det hjälper mig att känna mig mer vaken och fokuserad. Har du några morgonritualer eller rutiner? Jag brukar ta några minuter för stretching och djupandning. Det är ett bra sätt att centrera dig själv innan dagen börjar. Det hjälper mig att känna mig mer jordad och redo för dagen framöver. Några specifika planer eller mål för idag? Jag har några arbetsuppgifter att slutföra och ett möte på eftermiddagen. Låter som en hektisk dag framöver. Kom ihåg att ta pauser också. Ja, jag ska se till att ta korta pauser för vila och avkoppling. Det är viktigt för att upprätthålla produktivitet och välbefinnande. Jag håller med, balans är nyckeln. Önskar dig en lyckad och produktiv dag, Anna. Tack, John. Jag uppskattar det. Ha en bra dag också. Du är välkommen, Anna. Ta hand om dig och ha en underbar dag. Lektion 2. Hur mår du idag? Hej Anna, hur mår du idag? Jag känner mig hydratiserad och uppfriskad. Det är fantastiskt att höra. Dricker du tillräckligt med vatten? Ja, jag såg till att dricka mycket vatten hela dagen. Att hålla sig hydratiserad är viktigt för vårt allmänna välbefinnande. Jag håller med, det hjälper mig att känna mig mer energisk och fokuserad. Några tips för att hålla dig hydratiserad? Jag bär alltid en vattenflaska med mig och tar klunkar ofta. Det är en bra vana att ha. Det är lätt att glömma att dricka tillräckligt med vatten. Det kräver lite övning, men det blir en andra natur med tiden. Märker du några fördelar med att hålla dig hydratiserad? Definitivt. Det förbättrar min hud, matsmältning och allmän hälsa. Det är underbart. Fortsätt med det goda arbetet, Anna. Tack, John. Jag ska. Ha en bra dag. Du också, Anna. Håll dig hydratiserad och ta hand om dig. Lektion 3. Införlivar du träning i din dagliga rutin? Hej Anna, införlivar du träning i din dagliga rutin? Ja, jag gör någon form av träning i ungefär 30 minuter. Det är jättebra. Vilken typ av övningar gör du vanligtvis? Jag tycker om en blandning av konditionsträning och styrketräningsövningar. Hur hittar du tid för träning varje dag? Jag prioriterar det och schemalägger det i min dag. Det är ett smart tillvägagångssätt. Konsekvens är nyckeln. Det hjälper mig att hålla mig aktiv och behålla min kondition. Har du några favoritövningar eller träningspass? Jag gillar jogging, yoga och kroppsviktövningar. Det är bra val för att hålla sig i form och flexibel. De fungerar bra för mig och håller mig motiverad. Hur mår du efter träningen? Jag känner mig energisk och uppfriskad, redo att ta mig an dagen. Det är fantastiskt hur träning kan ha så positiva effekter. Absolut. Det är viktigt för både fysiskt och psykiskt välbefinnande.
Fortsätt med det goda arbetet, Anna. Ditt engagemang är inspirerande. Tack, John. Jag uppskattar ditt stöd. Du är välkommen, Anna. Ha ett fantastiskt träningspass idag. Tack, John. Du också. Håll dig aktiv och ta hand om dig. Lektion 4. Har du sminkat dig idag? Hej Anna, sminkade du dig idag? Ja, jag sminkade mig i mors. Det är jättebra. Vilken typ av smink brukar du ha på dig? Jag bär vanligtvis foundation, mascara och läppstift. Hur lång tid tar det vanligtvis dig att sminka dig? Det tar ungefär 10-15 minuter att sminka mig. Har du några favoritsminkmärken eller produkter? Jag gillar att använda en blandning av apotek och avancerade märken. Det är trevligt att ha alternativ och hitta vad som fungerar för dig. Ja, det handlar om personliga preferenser och vad som får mig att känna mig säker. Har du några sminktips eller tricks? Jag ser alltid till att återfukta min hud innan jag applicerar smink. Det är ett bra tips. Hudvård är viktigt för en smidig applicering. Absolut. Det hjälper min makeup att se mer naturlig ut och hålla längre. Du ser alltid bra ut, Anna. Din makeup passar dig bra. Tack, John. Jag uppskattar dina vänliga ord. Du är välkommen, Anna. Ha en underbar dag med sminket på. Tack, John. Du också. Ta hand om dig och ha en bra dag. Du också, Anna. Håll dig vacker och säker. Lektion 5. Vad åt du till frukost idag? Hej Anna, vad åt du till frukost idag? Jag hade en lätt frukost med havregryn med frukt. Det låter hälsosamt och näringsrikt. Det ger mig energi att börja dagen. Äter du vanligtvis en lätt frukost? Ja, jag föredrar att börja dagen med något lätt. Har du provat att äta ägg till frukost? Ja, ibland har jag äggröra med rostat bröd. Ägg är en bra proteinkälla. De får mig att känna mig mätt och nöjd. Havregryn och ägg är båda bra frukostalternativ. De ger en bra balans av näringsämnen. Lägger du till några pålägg till ditt havregryn? Jag gillar att lägga till ett strö kanel och en klick honung. Det låter läckert. Jag måste prova det någon gång. Det ger lite smak och sötmat till havregryn. Tack för att du delar med dig av dina frukostval, Anna. Du är välkommen, John. Ha en bra dag. Du också, Anna. Njut av din frukost och ta hand om dig. Lektion 6. Vad brukar du packa till lunch? Hej Anna, vad brukar du packa till lunch? Jag packar snabbt en sallad eller smörgås till min lunch. Det är ett bekvämt och hälsosamt val. Ja, det tillåter mig att äta en balanserad måltid på språng. Vilken typ av sallader gör du? Jag gillar att blanda gröna med grönsaker och lägga till lite protein som kyckling eller bönor. Det låter uppfriskande och mättande.
Det håller mig nöjd hela dagen. Och hur är det med smörgåsar? Jag brukar äta fullkornsbröd med magert kött och grönsaker. Enkelt och välsmakande. Har du några favoritdressingar eller pålägg? Jag gillar att använda vinaigrettes eller hummus som ett hälsosammare alternativ. Det är ett bra sätt att lägga till smak utan för många kalorier. Exakt. Det handlar om att hitta en balans. Har du några tips för snabb och enkel lunchpackning? Att förbereda ingredienser i förväg och använda återanvändbara behållare hjälper mycket. Det är ett smart tillvägagångssätt för att spara tid och minska avfall. Det är bekvämt för hektiska dagar. Tja, dina lunchpaket låter läckra och näringsrika. Tack, John. Jag uppskattar det. Du är välkommen, Anna. Njut av din lunch och ha en fantastisk dag. Tack, John. Du också. Var försiktig. Lektion 7. Hur pendlar du vanligtvis till jobbet? Hej Anna, hur brukar du pendla till jobbet? Jag cyklar till jobbet. Det tar ungefär 20 minuter. Det är ett hälsosamt och miljövänligt sätt att resa. Ja, det är både bekvämt och roligt. Står du inför några utmaningar när du cyklar till jobbet? Ibland måste jag navigera genom trafiken, men totalt sett är det en smidig resa. Har du märkt några fördelar med att cykla till jobbet? Det hjälper mig att hålla mig aktiv och sparar pengar på transport. Det är jättebra. Det är en win-win situation. Dessutom är det ett uppfriskande sätt att börja och avsluta arbetsdagen. Har du några tips för att cykla för att arbeta säkert? Att bära hjälm, följa trafikregler och ha reflekterande utrustning är viktigt. Säkerhet bör alltid prioriteras. Absolut, det är avgörande när du cyklar i staden. Tja, det är lovvärt att du väljer cykling som din pendling. Tack, John. Jag tycker mycket om det. Du är välkommen, Anna. Ha en trevlig cykeltur till jobbet och en produktiv dag. Tack, John. Du också. Var försiktig. Lektion 8. Vad är det första du gör när du kommer till jobbet? Hej Anna, vad är det första du gör när du kommer till jobbet? Jag gillar att först komma ikapp med e-postmeddelanden. Det är ett bra sätt att hålla sig organiserad och informerad. Ja, det hjälper mig att prioritera mina uppgifter för dagen. Hur hanterar du din e-postinkorg effektivt? Jag försöker svara på brådskande e-postmeddelanden direkt och kategorisera andra för senare. Några tips för att hålla koll på e-postmeddelanden? Att ställa in angivna tider för att kontrollera och svara på e-postmeddelanden kan vara till hjälp. Det är ett smart tillvägagångssätt för att undvika ständiga distraktioner. Det håller mig fokuserad på andra viktiga arbeten också. Har du några strategier för att hantera en stor mängd e-postmeddelanden? Jag använder filter och mappar för att organisera och sortera mina e-postmeddelanden. Det är ett bra sätt att hålla saker organiserade och lättillgängliga. Ja, det sparar tid och förhindrar att viktiga e-postmeddelanden går vilse. Tja, det låter som om du har ett bra system på plats för e-posthantering. Tack, John. Det hjälper mig att hålla mig produktiv.
Du är välkommen, Anna. Ha en produktiv dag på jobbet. Tack, John. Du också. Var försiktig. Lektion 9. Vad är nästa sak du gör efter att ha kontrollerat dina e-postmeddelanden? Hej Anna, vad är nästa sak du gör efter att ha kontrollerat dina e-postmeddelanden? Jag kollar i min kalender för att se vilka möten jag har. Det är ett bra sätt att planera din dag och hålla ordning. Ja, det hjälper mig att fördela tid för olika uppgifter. Hur prioriterar ni era möten? Jag prioriterar vanligtvis möten baserat på deras betydelse och brådska. Har du några strategier för att förbereda möten? Jag ser till att granska alla relevanta material eller anteckningar i förväg. Det är ett proaktivt tillvägagångssätt för att vara väl förberedd. Det hjälper mig att aktivt delta och bidra under mötena. Några tips för att hantera back-to-back-möten? Att ta korta pauser mellan mötena och hålla fokus är viktigt. Det är ett bra sätt att undvika utbrändhet och upprätthålla produktiviteten. Ja, det gör att jag kan vara engagerad och uppmärksam. Det låter som om du har en bra rutin för att hantera dina möten. Tack, John. Det hjälper mig att hålla mig organiserad och effektiv. Du är välkommen, Anna. Ha en lyckad dag med dina möten. Tack, John. Du också. Var försiktig. Lektion 10. Har du några tips för att undvika trafik under din pendling? Hej Anna, har du några tips för att undvika trafik under din pendling? Jag brukar komma tidigt och åka lite tidigt. Det är en smart strategi. Hur hjälper det dig? Det hjälper mig att slå trafiken och få en smidigare körning. Har du några specifika tider när du lämnar jobbet? Jag försöker lämna lite innan rusningstiden börjar. Det är ett bra sätt att undvika topptrafikstockningar. Ja, det sparar mig tid och minskar stressen på vägen. Tycker du att komma tidigt fördelaktigt på andra sätt? Ja, det ger mig lite extra tid att slå mig ner och förbereda mig för dagen. Det är alltid trevligt att ha några ögonblick av lugn innan arbetet börjar. Definitivt, det hjälper mig att börja dagen på ett lugnt och fokuserat sätt. Väl, din strategi för att slå trafiken verkar effektiv. Tack, John. Det fungerar bra för mig. Du är välkommen, Anna. Ha en smidig pendling och en produktiv dag. Tack, John. Du också. Var försiktig. Lektion 11. Vad brukar du göra på väg hem från jobbet? Hej Anna, vad brukar du göra på väg hem från jobbet? På vägen hem stannar jag ofta vid affären för att hämta färskmat till middag. Det är ett bra sätt att se till att du har färska ingredienser till dina måltider. Ja, det tillåter mig att förbereda en hälsosam och utsökt middag. Har du några favoritartiklar du gillar att hämta från butiken? Jag gillar att få en mängd olika grönsaker, frukter och magra proteiner. Det låter som en välbalanserad och näringsrik måltid. Det hjälper mig att upprätthålla en hälsosam kost och njuta av att laga mat hemma. Några tips för att handla effektivt i butiken. Jag brukar göra en inköpslista i förväg och hålla mig till den.
Det är ett bra sätt att hålla fokus och undvika impulsköp. Ja, det hjälper mig att spara tid och pengar. Det låter som om du har en bra rutin för matinköp. Tack, John. Det fungerar bra för mig. Du är välkommen, Anna. Njut av dina färska ingredienser och ha en härlig middag. Tack, John. Du också. Var försiktig. Lektion 12. Vad brukar du göra för att varva ner innan du lägger dig? Hej Anna, vad brukar du göra för att varva ner innan du lägger dig? Jag varvar ner innan jag går och lägger mig klockan 10. Det är en bra vana. Hur varvar du ner? Jag gillar att läsa en bok eller lyssna på lugnande musik. Det låter som ett avkopplande sätt att förbereda sig för sömn. Ja, det hjälper mig att rensa mitt sinne och slappna av min kropp. Har du några andra aktiviteter som hjälper dig att varva ner? Ibland tar jag ett varmt bad eller gör lite varsam stretching. Det är bra sätt att främja avkoppling och förbereda sig för sömn. Absolut, de hjälper mig att övergå till ett vilsamt tillstånd. Några tips för att få en god natts sömn. Att skapa en bekväm sömnmiljö och hålla sig till en sänggåningsrutin kan hjälpa. Det är ett bra sätt att skapa hälsosamma sömnvanor. Ja, det främjar bättre sömnkvalitet och övergripande välbefinnande. Tja, det låter som om du har en bra rutin för att koppla av och få en god natts sömn. Tack, John. Det fungerar bra för mig. Du är välkommen, Anna. Ha en vilsam natt och söta drömmar. Tack, John. Du också. Var försiktig. Lektion 13. Jag tänkte ta henne ut på en överraskningsmiddag ikväll. Hej Anna, jag tänkte ta henne ut på en överraskningsmiddag ikväll. Det låter som en härlig idé. Men jag är orolig att hon kanske redan har planer. Kanske kan du subtilt fråga henne om hon är tillgänglig ikväll. Jag vill inte förstöra överraskningen om hon har planer. Du kan försöka fråga henne utan att ge bort överraskningen. Det är ett bra förslag. Jag ska hitta ett sätt att fråga henne tillfälligt. Det är viktigt att överväga hennes schema innan du planerar överraskningen. Ja, jag vill se till att det blir en speciell kväll för oss båda. Jag är säker på att hon kommer att uppskatta ansträngningen du lägger ner på det. Jag hoppas det. Jag vill att det ska bli en minnesvärd kväll för oss båda. Kommunicera bara med henne och se om ikväll fungerar för henne. Du har rätt. Jag ska prata med henne och ta reda på den bästa tiden för vår överraskningsmiddag. Lycka till, John. Jag hoppas att allt fungerar bra. Tack, Anna. Jag uppskattar ditt råd. Du är välkommen, John. Njut av din överraskningsmiddag tillsammans. Tack, Anna. Ta hand om dig. Lektion 14. Vad sägs om att vi beställer pizza och tittar på en film tillsammans? Hej Anna, vad sägs om att vi beställer pizza och tittar på en film tillsammans? Det låter som en bra idé. Vilken typ av pizza vill du ha? Jag är på humör för lite klassisk pepperoni-pizza. Perfekt, jag beställer en stor pepperoni-pizza då. Tack, John.
Det är min favorit. Några filmpreferenser? Vad sägs om en komedi eller en actionfilm? Låter bra. Låt oss välja en rolig komedi för att lätta stämningen. Jag bläddrar igenom alternativen och hittar en bra. Ta dig tid och låt mig veta när du har bestämt dig. Okej, jag hittar den perfekta filmen för vår pizzakväll. Jag ser fram emot det. Det kommer att bli kul. Jag också, John. Det blir en avkopplande och trevlig kväll. Pizza och en filmkväll med dig är alltid det bästa. Tack, John. Du gör det speciellt. Det är mitt nöje. Låt oss ha en fantastisk tid tillsammans. Absolut. Låt oss gräva in och njuta av filmen. Låter som en plan. Pizza och skratt, här kommer vi. Verkligen. Låt oss göra det till en minnesvärd kväll. Okej, låt oss göra allt klart. Pizza och filmkväll, here we go. Kan inte vänta. Låt oss göra det till en fantastisk kväll, John. Definitivt, Anna. Njut av kvällen och ta hand om dig. Du också, John. Ha en fantastisk tid. Lektion 15. Hjälp med några av hushållssysslorna. Hej Anna, du nämnde att du vill att jag ska hjälpa till med några av hushållssysslorna idag. Ja, John. Det skulle vara bra om du kunde ge en hand. Självklart hjälper jag gärna till. Vad behöver göras? Vi måste rengöra badrummet och dammsuga golven. Okej, jag tar hand om att städa badrummet. Tack, John. Jag tar hand om dammsugningen. Låt oss arbeta tillsammans och få det gjort effektivt. Håller med. Lagarbete kommer att göra det enklare och snabbare. Ska vi börja med badrummet först? Ja, låt oss ta itu med badrumsstädningen först. Har vi alla rengöringsmedel vi behöver? Ja, de är under diskbänken. Ta tag i vad du behöver. Okej, jag ska samla rengöringsmaterialen och komma igång. Jag tar tag i dammsugaren och börjar dammsuga. Låt oss se till att rengöra varje hörn och yta. Uppmärksamhet på detaljer är viktigt för en grundlig rengöring. Jag ska skrubba toaletten, torka av diskbänken och rengöra duschen. Jag ska dammsuga golven och se till att de är obefläckade. Vi är ett bra team, Anna. Vi kan åstadkomma detta. Absolut, John. Tillsammans kan vi hantera vad som helst. När vi är klara kan vi koppla av och njuta av vårt rena hem. Det blir trevligt att varva ner i en snygg miljö. Låt oss börja arbeta och få huset att lysa. Redo, gå. Låt oss göra det, John. Okej, Anna. Låt oss få huset att gnista. Lycka till, John. Låt oss få dessa sysslor gjorda. Tack, Anna. Lycka till dig också. Låt oss göra vårt bästa. Låt oss göra det. Lektion 16. Planerar att spela videospel hela dagen. Hej Anna, jag tänkte planera att spela videospel hela dagen. Det låter som en rolig idé.
Vilka spel vill du spela? Jag har några spel i åtanke, som racing och äventyrsspel. Vill du spela tillsammans eller solo? Det vore jättebra om vi kunde spela tillsammans. Visst, jag är redo för lite spel. Låt oss göra det till ett spelmaraton. Fantastiskt! Vi kan turas om att prova olika spel. Har vi snacks och drycker för vår spelsession? Jag tar lite snacks och drycker innan vi börjar. Perfekt, det är viktigt att hålla sig bränd och hydratiserad. Låt oss ställa in spelkonsolen och göra oss redo att spela. Jag tar tag i kontrollerna och ställer in spelområdet. Ska vi börja med ett racingspel? Låter bra. Låt oss tävla och se vem som är den bästa föraren. Utmaning accepterad. Gör dig redo att äta mitt damm. Vi får se om det. Jag ger dig lite tuff konkurrens. Låt oss ha kul och njuta av vår speldag tillsammans. Absolut, det handlar om att ha det bra. Jag uppskattar att du gick med mig för en dag med spel. Inga problem, John. Det är alltid kul att spela spel med dig. Låt oss skapa några oförglömliga spelminnen idag. Jag är redo för det. Låt oss gå upp i nivå och erövra dessa spel. Okej, Anna. Spel på. Spel på, John. Låt oss göra det här. Lycka till, Anna. Låt spelen börja. Tack, John. Må den bästa spelaren vinna. Lektion 17. Ska jag diska eller dammsuga? Hej Anna, ska jag diska eller dammsuga? Vad sägs om att du diskar, så sköter jag dammsugningen. Låter som en plan. Jag börjar med disken då. Tack, John. Jag uppskattar din hjälp. Inga problem, Anna. Jag är glad att bidra. Låt oss se till att tvätta disken ordentligt. Definitivt, vi vill att de ska vara gnissrena. Jag tar tag i dammsugaren och kommer igång. Bra, kolven kommer att vara obefläckade på nolltid. Vi är ett bra team när det gäller sysslor. Det är sant, vi arbetar bra tillsammans. Det är viktigt att hålla vårt hem rent och snyggt. Jag håller med, ett rent hus känns bekvämare. Låt oss börja arbeta och avsluta uppgifterna effektivt. Låt oss göra det. Vi kommer att ha allt glittrande på nolltid. Jag är glad att vi kan lita på varandra för hjälp. Jag också, Anna. Vi kan åstadkomma vad som helst tillsammans. När vi är klara kan vi koppla av och njuta av vårt rena utrymme. Det är den bästa delen. Ett rent hem är så uppfriskande. Okej, låt oss komma igång och få det att lysa. Redo, gå. Låt oss ta itu med dessa sysslor. Lycka till, John. Låt oss göra dessa diskar och golv. Tack, Anna. Lycka till dig också. Låt oss göra vårt bästa. Låt oss göra det. Lektion 18. Ska vi ta ut papperskorgen och städa badrummet? Hej Anna,
ska vi ta ut papperskorgen och städa badrummet? Ja, låt oss ta itu med dessa uppgifter idag. Jag ska ta hand om att ta ut papperskorgen. Tack, John. Jag sköter städningen av badrummet. Se till att binda papperskorgen ordentligt. Vi vill inte ha några spill eller röra. Jag tar tag i papperskorgen och går ut. Glöm inte att byta ut väska mot en ny. Det gör jag inte. Jag ska se till att allt är rent och snyggt. Jag ska samla in rengöringsmaterialen till badrummet. Rengör diskbänken, toaletten och duschen noggrant. Jag ska skrubba varje hörn och få det att lysa. Vi är ett bra team, Anna. Vi kan göra detta effektivt. Absolut, John. Tillsammans kan vi hantera alla uppgifter. När vi är klara kommer vi att ha ett fräscht och rent hem. Det kommer att kännas så bra att ha allt i ordning. Låt oss börja arbeta och avsluta dessa sysslor snabbt. Redo, gå. Låt oss göra vårt hem obefläckat. Lycka till, Anna. Låt oss få ut det skräpet och badrummet rent. Tack, John. Lycka till dig också. Låt oss göra vårt bästa. Låt oss gå. Lektion 19. Lägg tillbaka den på hyllan. Anna, du tappade en tallrik. Lägg tillbaka den på hyllan. Förlåt, John. Jag ska vara mer försiktig nästa gång. Olyckor händer, var bara försiktigare. Jag ska se till att hantera saker med försiktighet. Det är viktigt att undvika onödiga skador. Jag förstår, John. Jag kommer att vara mer uppmärksam. Tack, Anna. Låt oss förhindra fler olyckor. Jag kommer att ägna extra uppmärksamhet från och med nu. Det är bra, vi kan undvika framtida missöden. Jag uppskattar din förståelse, John. Vi gör alla misstag, lär oss bara av dem. Absolut, jag tar det som en lektion. Låt oss gå framåt och vara mer försiktiga i framtiden. Håller med. Inga fler olyckor från och med nu. Jag litar på dig, Anna. Jag vet att du kommer att göra bättre. Tack för din tro på mig, John. Du är välkommen. Låt oss hålla våra ägodelar säkra. Definitivt, John. Låt oss vara mer försiktiga tillsammans. Lektion 20. Jag tror att du är en fantastisk hemmafru. Anna, jag tycker att du är en fantastisk hemmafru. Verkligen. Tack, John. Du sköter hushållet så bra. Jag försöker mitt bästa för att hålla ordning på saker och ting. Du är utmärkt på att städa och organisera. Det är viktigt att skapa en bekväm miljö. Du är också en fantastisk kock. Jag tycker om att laga läckra måltider för oss. Du tar hand om alla med så mycket kärlek. Jag vill se till att alla känner sig omhändertagna. Vi har tur att ha dig i våra liv. Jag känner mig tacksam över att vara en del av den här familjen. Ditt engagemang och hårda arbete går inte obemärkt förbi. Tack, John. Ditt stöd betyder mycket.
Du är verkligen en fantastisk hemmafru. Jag uppskattar dina vänliga ord, John. Lektion 21. Jag ska göra salladen. Jag ska göra salladen. Jättebra. Jag förbereder vitlöksbrödet. Behöver du hjälp med det? Nej, det är ganska enkelt. Okej, låt mig bara veta om du behöver något. Kommer att göra. Tack, John. Du är välkommen, Anna. Njut av att göra vitlöksbrödet. Det ska jag göra, John. Salladen kommer också att vara utsökt. Jag hoppas det. Vi är ett bra team i köket. Definitivt. Vi har alltid kul att laga mat tillsammans. Det är sant. Matlagning för oss närmare. Det är ett underbart sätt att binda. Håller med. Låt oss komma igång då. Ja, låt oss göra en utsökt måltid tillsammans. Jag ska göra salladen. Jättebra. Jag förbereder vitlöksbrödet. Behöver du några specifika ingredienser till salladen? Bara lite sallad, tomater och gurkor duger. Okej, jag hämtar dem från kylen. Tack, John. Vad sägs om dressningen? Vi har lite italiensk dressning i skafferiet. Perfekt. Det är min favorit. Jag är glad att du gillar det. Finns det något annat jag kan göra? Kan du tvätta och hacka grönsakerna? Tack. Säker sak. Jag tar hand om det. Tack, John. Du är en stor hjälp. Det är ett nöje, Anna. Vi är ett bra team. Definitivt. Det är roligare att laga mat tillsammans. Jag håller med. Dessutom smakar maten bättre också. Absolut. Hemlagad mat är bäst. Jag kan redan föreställa mig hur utsökt vår middag kommer att bli. Jag också. Jag blir hungrig bara jag tänker på det. Låt oss inte låta magen vänta längre. Håller med. Låt oss laga mat och njuta av vår måltid tillsammans. Lektion 22. Låt oss gå till mataffären. Anna, låt oss gå till mataffären. Visst, vi måste få allt vi behöver. Har vi en inköpslista? Inte än, men vi kan göra en snabbt. Bra, jag tar en penna och papper. Vi behöver frukt, grönsaker och lite kött. Ska vi också köpa mejeriprodukter? Ja, mjölk, ost och yoghurt skulle vara bra. Något specifikt märke eller typ? Bara de vanliga vi köper. Något annat på listan? Kanske lite bröd och ägg också. Okej, vi är nästan klara med listan. Glöm inte snacks och dricker. Rätt, chips, läsk och vatten. Perfekt, vår lista är komplett. Låt oss ta våra plånböcker och gå ut. Redo att gå. Låt oss få allt vi behöver.
Och kanske några godsaker för oss själva också. Självklart, en liten belöning för vår shoppingresa. Låt oss göra det till en rolig och produktiv utflykt. Absolut. Iväg till mataffären åker vi. Lektion 23. Vi hade svårt att plocka ut rätt frukt och grönsaker. Anna, vi hade svårt att plocka ut rätt frukt och grönsaker. Ja, det var utmanande att hitta de som var mogna. Jag tycker att vi bör leta efter sådana som är fasta men inte för hårda. Det är en bra poäng. Mjuka frukter kan vara övermogna. Och grönsaker ska vara levande i färg och fria från fläckar. Definitivt vill vi att de ska vara färska och näringsrika. Det tog lite tid, men jag tycker att vi gjorde ett bra jobb med att välja dem. Jag håller med. Våra ansträngningar kommer att löna sig i de läckra måltiderna vi gör. Det är värt den extra ansträngningen för kvalitetsingredienser. Absolut. Det är viktigt att prioritera färskhet och smak. Låt oss se till att lagra och hantera dem ordentligt hemma också. Ja, vi bör hålla dem under rätt förhållanden för att bibehålla deras färskhet. Jag är glad att vi gick igenom processen tillsammans. Jag också. Vi är ett bra team, även i utmanande situationer. Det är sant. Vår beslutsamhet och lagarbete kommer alltid igenom. Låt oss njuta av frukterna av vårt arbete och skapa fantastiska rätter. Jag kan inte vänta. Att laga mat med dig är alltid ett äventyr. Likaså, John. Låt oss göra lite kulinarisk magi. Låt oss faktiskt komma igång och göra något gott. Lektion 24. Vi kan bara försöka komma ihåg vad vi behöver. Anna, vi kan bara försöka komma ihåg vad vi behöver. Okej, låt oss se om vi kan komma ihåg allt. Frukt, grönsaker, kött, mejeri, bröd, ägg, snacks och drycker. Rätt, vi har allt. Låt oss gå till kassan. Förhoppningsvis glömmer vi ingenting. Jag ska hålla ett öga på varorna i kundvagnen. Bra, låt oss avsluta vår shopping smidigt. Vi lyckades avsluta vår shopping utan några fler missöden. Det är en lättnad. Nu, låt oss ta oss hem. Jag kan inte vänta med att lossa matvarorna och koppla av. Det har varit en ganska produktiv dag. Definitivt, vi åstadkom mycket. Tack för att du är en så bra shoppingpartner, Anna. Tack också, John. Vi åker hem och njuter av resten av dagen. Håller med. Det är dags att varva ner och njuta av våra inköp. Låt oss göra några läckra måltider med ingredienserna vi fick. Låter som en plan. Låt oss få ut det mesta av våra matvaror. Absolut. Hom sweet home, here we come. Låt oss gå. Hemåtriktad. Lektion 25. Jag kanske inte är bäst på att shoppa. Anna, jag kanske inte är bäst på att shoppa. Det är okej, John. Vi har alla våra styrkor. Jag är bara tacksam över att ha dig vid min sida. Och, tack. Jag hjälper gärna till. Du är organiserad och gör saker enklare.
Och du är stödjande och bra sällskap. Tillsammans skapar vi ett perfekt team. Det stämmer. Vi kompletterar varandra väl. Jag uppskattar ditt tålamod och vägledning. Det är ett nöje, John. Vi är i det här tillsammans. Jag kunde inte begära en bättre shoppingpartner. Det är väldigt snällt av dig att säga. Låt oss fortsätta att ta itu med utmaningarna tillsammans. Absolut, John. Vi kan hantera allt som kommer vår väg. Med dig vid min sida känner jag mig lycklig och säker. Jag känner likadant, John. Vi är ett fantastiskt team. Låt oss fortsätta stödja och uppmuntra varandra. Definitivt. Tillsammans kan vi åstadkomma vad som helst. Tack, Anna. Jag är tacksam för din närvaro i mitt liv. Tack också, John. Jag känner på samma sätt. Lektion 26. Se upp för det kokande vattnet. Anna, se upp för det kokande vattnet. Åh nej, tack för att du varnade mig. Säkerheten kommer alltid först i köket. Jag har nästan spilt det på mig själv. Var försiktig när du hanterar heta vätskor. Jag ska se till att vara mer försiktig. Olyckor kan hända, men vi bör förhindra dem. Du har rätt, vi bör prioritera säkerheten. Låt oss använda ugnshandskar eller grythållare nästa gång. Bra idé, det kommer att skydda våra händer. Och kom ihåg att hålla ett säkert avstånd från kaminen. Jag kommer att ha det i åtanke, tack för påminnelsen. Det är bättre att vara säker än ledsen. Absolut, vi bör alltid vara vaksamma. Matlagning är roligt, men vi måste hålla oss vakna. Håller med om att säkerheten aldrig ska äventyras. Nu när vi är medvetna, låt oss fortsätta laga mat. Ja, låt oss fortsätta med försiktighet och avsluta vår måltid. Och kom ihåg att lagarbete håller oss säkra. Helt klart kan vi tillsammans förhindra olyckor. Bra, låt oss fortsätta laga mat och vara säkra. Absolut, låt oss avsluta det vi började. Lektion 27. Varför har vi en handduk till hands? Anna, varför har vi en handduk till hands? Vi behöver det för att torka upp eventuella spill eller skräp. Ja, det är vettigt. Det är en smart idé. Det hjälper till att hålla köket rent och säkert. Absolut, en handduk är ett användbart verktyg. Det är viktigt att hantera spill snabbt. På så sätt förhindrar vi olyckor eller glidningar. Dessutom är det mer hygieniskt att ha en ren arbetsyta. Håller med, renlighet är viktigt i köket. Låt oss alltid hålla en handduk inom räckhåll. Bra idé, vi borde göra det till en vana. Det är ett litet steg som kan göra stor skillnad. Absolut, en handduk kan spara oss tid och ansträngning. Och det håller vår matlagningsmiljö städad. Jag är glad att vi har en handduk till hands. Jag också, det är en enkel men ändå praktisk lösning. Låt oss fortsätta laga mat, med vetskap om att vi är beredda. Definitivt,
Låt oss ta itu med eventuella spill med vår pålitliga handduk. Framåt till en ren och utsökt måltid. Det är själen, John. Låt oss laga mat. Lektion 28. Jag har fått blommor till dig. Anna, jag har fått blommor till dig. Åh, vad omtänksamt av dig, John. Jag trodde att de skulle lysa upp din dag. Det är så sött. Tack. Du förtjänar lite speciellt. Du vet alltid hur man får mig att le. Jag är glad att du gillar dem. De är vackra. Jag uppskattar gesten. Det är bara ett litet tecken på min uppskattning. Väl, det betyder mycket för mig. Du förtjänar all lycka i världen. Tack, John. Du är fantastisk. Du är välkommen, Anna. Du förtjänar det bästa. Jag har tur att ha dig i mitt liv. Tur att jag har dig också, Anna. Dessa blommor har gjort min dag ljusare. Det var vad jag hoppades på. Uppdrag genomfört. Tack igen, John. Du är bäst. Det är ett nöje, Anna. Allt för dig. Lektion 29. Vet du vad närmaste tunnelbanestation är? Anna, vet du vad närmaste tunnelbanestation är? Ja, närmaste station ligger bara några kvarter bort. Det är bekvämt. Hur lång tid tar det att gå dit? Det borde ta oss cirka 10 minuter till fots. Perfekt. Vi kan spara tid genom att ta tunnelbanan. Det är definitivt snabbare än att köra i den här trafiken. Är stationen lätt att hitta? Ja, det är väl markerat och det finns skyltar längs vägen. Bra, vi kommer inte att gå vilse då. Oroa dig inte, jag känner vägen väl. Ska vi köpa biljetter innan vi kommer dit? Vi kan köpa dem på stationen. Det är bekvämare. Hur mycket kostar priset? Det är $2,50 per åktur. Det är rimligt. Låt oss se till att vi har kontanter eller ett kort. Bra idé, vi vill inte ha några överraskningar. Jag ser fram emot tunnelbanan. Jag också, det är ett bekvämt sätt att ta sig runt i staden. Tack för att du guidade oss, Anna. Du är välkommen, John. Låt oss gå till stationen nu. Iväg åker vi. Lektion 30. Hur kan vi komma dit? Anna, hur kan vi komma dit? Du kan komma dit genom att svänga höger vid trafikljusen. Jag förstår. Så vi behöver bara följa vägen. Ja, fortsätt rakt tills du når trafikljusen. Och sedan svänger vi höger, eller hur? Ja, sväng höger vid lamporna och det kommer att vara till vänster. Är det en stor byggnad eller lätt att upptäcka? Det är en stor byggnad med en skylt, så det ska vara lätt att upptäcka. Det låter enkelt. Tack för anvisningarna. Inga problem, hjälper dig gärna att hitta din väg.
Kul att du är här för att navigera. Jag har varit där förut, så jag vet vägen. Det är lugnande. Låt oss följa dina anvisningar. Håll dig fokuserad och se upp för trafikljusen. Kommer att göra. Redo att gå? Absolut, låt oss gå i rätt riktning. Framåt till vår destination. Låt oss gå, John.